Oh, yeah. Uppe på taket. Ja. Snygg träff. Han är nere. Jättebra. En till. Ja, en till, ja. Han är träffad. Ja, spräng ut. Är det på baksidan? Ja, precis. Ja. Han är nere. Bra träff. Han är nere. Upp, stöj. Tack. Bra. En till. Ja, fan. Hög. Min hög. Bra. Jag får du. Träffar. Får vi ner. Yes. Träff. Ja! Nice! Nice up! Han har inte... baksidan. Träffad. Ja. In i huset. Träffad igen. Död. Han är träffad. Ja, han är död. Bra. Död. Ja, en är nere här. Han är taggad. Taggad igen. Nej, ner. Ja, headshot på en nere. Han springer. Hit. Han är nice. Träffad, ja. Ja, emulator på honom. Igen då. Ja, fick de tre ändå. Kan de båda dodge, skämtar du?
snyggt. Men så... pushar dig. Det är bara kniva honom. Kniva. Nej. Varför? Kom. Snyggt. En till. Va? Har du bröst? Ja, de har rätt. Den snyggt! Så jävla. HS på en. Ah, han är död. Spring ut. Ja, ah, jag sprang ner. Varför jag ville. Jag trodde inte han var. Hur? En är downad. Bone Doctor är downad här. Ja, men det sprang en grönkula där bakom. Ja, grönkula. Precis. Ja. En till dör. Ja, dör. Ägd. Oh shit! I fucked up. Yeah, I fucked up. I thought I was behind the tree and I wasn't. He could hit me twice there. Dude. That wasn't good.